Säga Svärpodden med mig, Ali Gorgi. Så mina damer och herrar, varmt välkomna till del 2 av detta avsnitt som är fortsättningen på det förra. Vi kommer fortsätta reagera på samma videoklipp om folkutbyte och varför invandrare ska ta över Sverige och varför det egentligen inte från finns. Från vem är videon? Vad sa du? Från vem är videon? Ja, samma video som vi kollade på i första delen, det är en video från Riks, vilket är Sverigedemokraternas propagandakanal på YouTube. De säger väl att de är något annat, men vi alla vet verkligheten. Hur som helst, om ni såg det förra avsnittet så avslutade vi med en riktig cliffhanger. Och jag tänker att vi fortsätter. Grabbar, vad har ni för kommentarer innan jag river upp denna? Som jag sa, det där är helt och hållet från mig. Om du inte gillar den, du skyller på mig. Om du älskar den så kan tacka mig. Okay. Bara så du vet, det här är alltså second hand. Vet, yeah. Vi bryr oss om klimatet och såna här grejer. Ja, shout out Greta. Jag gillar inte vad du säger om pronatalism och sådär, men allt annat jag köper. Ja, det är bra. Så den är lite rough around the edges. Okay. Och jag blev inspirerad av er logga faktiskt. Okay, för jag intressant. Såg, jag vet att ni har pratat om det, men inte lagt allt på minnet. Men det är jordglob och så är en massa små symboler. Ikoner och sånt. Yeah. Så jag bara, de är fett skeva, jag ska köpa något skevt idag. Vi har väldigt blandade ikoner. Okej då, men vi river upp och kollar vad som döljer sig här bakom. Vilken sida är det? Aha. Ooh, halva. Jag gillar redan det här, men... Syns det bra, Pablo? Ja, den var fett cool. Det är Nallebjörn som är helt, vad heter det? Bondage. Ja, visst. Det var fan cool ju. Ja, jag tänkte medan ni, när ni flyttade in till er egen studio, vet, så folk inte klaga på den här. Uppe, ja, prislappen, skänkarna. Självklart. 25, ska kvar, det står ju 25K. 25K? Ja, 25K såklart. Aj, aj, aj. Okej, men nice. Tack så mycket, Harris. Den här var jättefin faktiskt. Välkommen. Jag gillar den. Ja, det är en teddybjörn som de försöker göra gangster. Tysta, ja. Vet du vad? Den gav designer vibes. Vet du vad jag ser i det här? Jag ser en oskyldig varelse, en fin teddybjörn som ändå är ett offer för förtryck, förstår du? Så trots att han är oskyldig... Fan han... vad du är mörk alltså. Men, bror, shit, vad fan jag menar du? Jag tänkte bara, det här är en present som inte är öppnad. Nej men bror, du måste ju vara dit man. Jag tänkte, det här är en present som inte är öppnad typ. Det är en teddybjörn, du ser väl? Näsa? Ja men det är en present yani. Du öppnar ju presenten. Men bror, vem lägger en present med rep man? What the hell? Jag tänkte som Ali, du vet såhär, de försöker bli av med kroppen. Bror, hur ger du presenter man med rep på? Bror, det är Joe Pesci som har slagit in den bror. Hey, vad säger ni i kommentarerna? Ja, jag gjorde det till en poetisk. Jag gjorde det en poetisk. Han bara, bror, det är bara en present. Vad säger du? Nej, bror. Det här, det är... Tänk dig, fett har en meta. Djupare mening. Jag ger dig en present om en present. Ah, det där då. Fattar du? Bror, nu det blev kalamteologi. Nej. Folk fattar inte. Vänta, fick ju... Vänta, jag ska ta den. Och sen fick honungen. Eller visade du honungen innan? Ja, jag tror vi fick med den. Ja, det här är svensk honung. Svensk honung. Vet du varför? För vi svenskar. Ja, den var fin. Den var fin. Tack så mycket, Harris. Ni är så varmt välkomna. Ni förtjänar mer. Så in och prenumerera, likea, dela. Ja. Bror, om vi hade våra egna studier, vi hade så här ljudeffekter. Jag hade lagt dem. Exakt. Ja, men det är bra, för nu era nästa gäster, då måste jag hämta gåvor. Ja, faktiskt, helt ärligt. Det är bara muslimgäster som har hämtat gåvor. Det är bara muslimgäster. Ja, vad hette hon, tjejen? Ja, hon kom precis, hon hade bakat dem själv. Jättefin, ung muslimsk tjej. Hon kom, hon berättade om hur när hon satte på sig hijab. Hon gick igenom gymnasiet och lärarna, vad de gjorde med henne. Just det. Ja, det var jättesynd allt hon berättade. Men hon hade jättebra karaktär och du vet, hon var liksom, hon hade humor och hon hanterade det bra. Hon heter Nermin, va? Nermin. Ja, jag sa Charlotte, ditt minne broder. Ja, exakt, Nermin. Om du lyssnar på det här, Charlotte. Det tror jag, men det ska vi inte ge till henne, bro. Det är till vår studio. Det är till er nya studio. Exakt. Okej, mina bröder, Ria McCarthy, Haris Delic. Varmt välkomna till del 2 av det här avsnittet. Som, det är en fortsättning egentligen. Så, ska vi bara fortsätta där ja, vi slutade? Ja, exakt. Vi har ju redan kommenterat 3 klipp från den här propagandamaskinen. Trollkontot. Så jag tänker, det sista vi såg var ju det här med kultur och kvinnor och etc. Just det, det kan vara en kulturell fråga. Yes, yeah. Så nu tänkte jag att vi ska höra lite mer whack-teorier om liksom varför nataliteten har gått ner. Yeah, natalitet, det är barnafödsel. Barnafödsel, exakt. Yeah. Den siffran. Varför den har gått ner? Och, ska vad säger Greta om det där? Du sa att du inte gillade hennes... Vi kommer in på det där. Okay. Men vi kollar först, så kommer vi in på det. Ja.
Inte Greta per se, men den rörelsen. Ja, okej. Okay. Ja. Yes. Oj, vänta. Och den rörelsen, det är alltså klimatrörelsen som du säger. Exakt. Ja, okay. Ah, precis. Yes. Ja, men det ska bli intressant att höra. Yes. Preventivmedel ute i vattnet och sånt där. Ja, ja. Alltså att så många tar p-piller och så kommer det ut, jaha, i vattnet och så. Ja, just det. Och testosteronnivåerna minskar hos män och mm. För att vi sitter stilla och håller på med små löjliga mobiler istället för att stå och hugga ved. Liksom. Ja, just det. Ja, men just det. Vilken man. Det tror jag i alla fall. Men sen vilken finns det ju man. Faktiskt väldigt inflytelserika män framförallt på internet och sociala medier som ja, men, pratar om det här att skaffa inte barn. Ja, det ja exakt. Han pratar om typ rättsbilen. Hon nämner influencers som pratar om att man inte ska skaffa barn, eller? Ja, men det är den här hela manosphere-grejen, red pill community. Men och... säger de att män inte ska skaffa barn? Ja. Ja, de menar att... Red pill säger att man ska skaffa barn. Ja, det säger de. Men blue pill det beror på vem det är. Det finns personer inom red pill-rörelsen som pratar om att... men de kritiserar det utifrån liksom... nu kan det finnas en annan term, kanske black pill, men de pratar om att liksom, på grund av vårdnadstvister och på grund av liksom hur du kan utnyttjas som man genom liksom barnbidrag och annat i rättssystemet, child custody courts och sådär, så är det, du går bara minus som man på att gifta dig och bilda familj. Det har jag hört. Jag har hört gift inte er, men jag har inte hört. Men det är kopplat till barn. Liksom, så vissa av dem har då tagit det nästa steget som säger skaffat ens barn. Precis. Men innan du går in på det, hon pratade lite som var inne i slutet av förra avsnittet, det här med preventivmedel. Exakt. Så det här är typiskt liksom, tankesätt som jag själv hade. Alltså hon säger att när, det här är ju någonting som har bevisats, men det är lite så här, det är lite banal fråga att ta upp igen. Beroende på vilken vinkel du approachar det. Hon menar på att när kvinnor tar preventivmedel, de här kemikalierna i preventivmedlen stannar kvar i urinet. Så när det hamnar i liksom grundvattnet, då påverkas det, filtreras inte bort, och då ökar östrogenet hos de som dricker vattnet. Det finns en klassisk ett meme-klipp från YouTube kring det där, när Alex Jones får flipp och skriker om att grodor håller på att bli transsexuella för att de får i sig preventivmedel från grundvattnet. Det är ett känt klipp, det. Han skriker i toppen av sina lungor. I don't like them turning the frogs gay! det är ett känt klipp. Men det är ju så här att förvisso alla de här andra faktorerna, att folk uppmuntrar att man inte ska skaffa barn, ja, det leder ju tillbaks till kultur. Och det här med liksom så här preventivmedel i vatten, så här, jo visst, men jag menar, alltså det är ju massor med liksom kemikalier och föroreningar i tredje världen, men återigen, det stoppar inte människor i tredje världen från att skaffa 5-6 barn per familj. Exakt. Om inte mer. Men själv, alltså varför jag tog upp det här klippet, det är för att, återigen, det här är en avledningsmanöver. Precis. De blandar ihop äpplen och päron. Det hon pratar om är vad man kan anse vara ofrivillig barnlöshet och ett medicinskt tillstånd med infertilitet, att du medicinskt inte kan få det på grund av olika skäl. Vissa rimligare än andra, kan man väl säga. Men det här är ju liksom, det här är bara snack. Och det adresserar inte frågan med varför folk inte vill skaffa barn. Inte att de inte kan. Det handlar inte om kan här. Sen, ja, det är klart. Alltså, man kan ju se liksom, till exempel. Det påverkar ju sexlusten, tänker jag. Ja, men det är också så här, hur många spermier genereras liksom hos mannen, och man har gjort longitudinella studier och allt det här. Men det är fortfarande inte på en sån nivå att infertiliteten i världen är så dålig att det går inte att skaffa barn. Precis. Alltså det här är ju annars en... om ni har sett, vad heter den här Netflix-serien? Margaret Atwood. Den här Maiden. Eller? Maiden, exakt. Handmaid's Tale. House of Handmaid's Tale. Där går ju hela premissen ut på att världen är infertil och att de måste skaffa högfertila kvinnor. Och det är en ganska sjuk dystopi. Men det här handlar inte om det. Så jag ville bara liksom, återigen, och det här med testosteron, liksom, tittar i mobilen, hugger inte vet. Just det. Bara, men tror ni det ligger något i det här med vattnet, att det är östrogen i vattnet och vi sitter med mobilen hela dagarna? Alltså, det är klart att det påverkar. Det påverkar de som vill skaffa barn och planerar skaffa barn. Men det är inte den stora anledningen till varför vi har låga
alltså födslotal. Liksom. Mm. Folk kan ju fortfarande skaffa barn. Kom ja, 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 100%. Alltså du vet, fattar ja, du? Ja. Så här, om man bara vill så att säga. Det är inte så att man måste sluta dricka vatten för att man ska skaffa barn. Liksom. Exakt, nej, exakt. Det, återigen, ja. Vi kommer till den här multivariata regressionsanalysen. Du vet, ja. Fler faktorer som samverkar exakt, och så vidare. Yes. Så avledningsmanöver, adresserar inte frågan och konspirationsteori? Ja, och det är så här det låter. Ja, alltså det förstår ni? Det är så här, svarar på frågan utan att svara på frågan. Mm. Ja, man svarar med en skräckhistoria. Det är kemikalier i vattnet. Ja. Vi måste rösta fram Jimmy Åkesson så tar han bort alla kemikalier och får män att hugga ved igen. Ja, och då jävlar, när Jimmy är president så kommer vi föda barn. Alltså det är deras frälsare, Jimmy. Man. Ja. De tror han ska lösa alla problem. Allt, de kommer skaffa barn. Invandrarna kommer gå ut. Ja. Och de som är kvar, de kommer bli svenska. De tror han kommer rädda allt, man. Ja. Yes, jag tänker vi kan gå till klipp nummer 5. Och i det här klippet, ja, ni kommer se lite det vi pratar om i delet. Mm. Essentialism och Europa och allt det här. Det. Så får vi se hur ni tolkar det. Okej. Okay. Vad vi ersätter det med invandrare? Självklart inte, för då blir ju inte Europa längre. Nej. Men varför då blir det Mellanöstern. Inte, för då importerar man Mellanöstern så får man Mellanöstern. Vad vi ersätter det med invandrare? Självklart inte, för då blir ju inte Europa längre. Men vad är det för mening att tala om europeer om man inte talar om människor som bär med sig i sin historia, i sin familjehistoria, en europeisk västerländsk identitet? Mm. Då blir ju inte Europa Europa längre. Så att det är klart att vi istället måste få tillbaka vår självkänsla. Mm. Och det är oroväckande att unga människor inte vill skaffa barn. Det är oroväckande. Precis. Om det nu är så. Ja, precis. Ah, nej. Det var inte det här klippet. Men det är ett klipp han gör så här typ. Så här, måste skaffa barn. Det är fett roligt. Det kanske är nästa. Jag vet inte. Det är klipp 5. 10.08 till 10.38. Ja, det är det. Så det var det vi kollade på nu. Ja, men det är ju det här vi snackar om. Nu, det jag ville ha sagt liksom. De fattar själva liksom så här. Okej. Okay. För det finns ju vissa inom, som jag sa, de förnekar det här sambandet att du behöver ha 2,1. Någon säger, vad spelar det för roll om man ska få barn eller inte liksom. Det är ju helt, alltså, lågbegåvat. Mm. Men de här fattar ju liksom. Och de förstår att det står mellan skaffa barn eller liksom invandring. Precis. De har, man kan säga nästan metaforiskt kniven mot strupen. Ja, de måste göra någon sak. En kort kommentar kring det här med europeisk kulturarv. Alltså, Haris, du har ju dina rötter från Bosnien. Ja. Jag tänker att juggar är väl ändå europeer. Mm. De har väl ändå med sig ett europeiskt kulturarv. Väldigt mycket muslimer där nere. Muslimer i Albanien, i Bosnien, i Kosovo och så vidare. Sen 800 år tillbaka. Jag tänker att det är några århundraden av europeisk kulturarv man tar med sig. Och islam. De två sakerna är inte liksom i kontrast eller konflikt mot varandra. Oavsett hur mycket liksom västerländska högerextremister vill... påstå att så är fallet. Kallar man inte Bosnien och huvudstaden där Sarajevo för typ Europas Jerusalem på grund av att det är liksom mixade religioner och så där? Ja, alltså hela Bosnien är ju multietnisk ett multietnisk kittel eller kokkärl. Mm. Du har ju liksom alltså, det är ganska invecklat, men ja, alltså i Sarajevo finns både judar, det finns kristna från två delar, alltså serbisk ortodox och liksom kroatisk katolik. Mm-hmm. Och så har vi liksom muslimer där som kanske utgör ungefär 50% av befolkningen med ett liksom ett arv från ottomanerna i princip. Så ja, det är väldigt många, det är ett liksom multietniskt samhälle. Jag har hört att det är en fin upplevelse att vara i den staden och se alla dessa olikheter liksom och samleva med varandra. Jag har inte varit där själv. Ja, jag är ju sån här provinciell liksom bonde. Så jag kommer alltid liksom hypa min egen hemstad i Bosnien. Men det är korrekt att liksom Sarajevo är väldigt fint om man vill ta del av en sån liksom historia. Blandad, ja. Absolut, och ett ypperligt exempel på liksom att samexistens och fred är möjligt liksom, och inte gå med på de här. Men nu kommer de ju säga, men det var ju krig på 90-talet och etniskt och så vidare. Ja, och liksom, och det kriget föregicks av en sån här retorik.
Just det. Så att, exakt. Det var precis samma retorik. Folkutbyte. Ja, folkutbyte, ja. Muslimerna tar över. Exakt. Så här, och då ska man så här, lyssna. Alltså, det finns muslimer och det finns muslimer. Ja. Bosniska muslimer, alltså, det var på nivån jag dricker inte under ramadan. För det, ja, så, och trots det så var det så här problematiskt. Och koncentrationsläger och fördrivning och Srebrenica, liksom, och folkmord och allt det här. Mm. Det är en mörk historia. Tyvärr. Och det är inte svårt att dra parallellerna. Vissa drar ju parallell till 39 liksom, och innan Tredje riket och Hitler. Man behöver inte kolla längre tillbaka än vad jag själv har levt. Liksom, mm. För att förstå vad en sån här retorik leder till. Men är det något mer vi ska reagera till klippmässigt? Ja, jag tror vi har några till. Det är en till klipp. Mm-hmm. Som handlar om hur de går in på så här, vad kan politiken göra åt det här. Men jag tänkte, vet du, ändå jag vill uppehålla mig, varför jag nämner alla de här sakerna med retorik. Det är, så här, det är tydligt att så här, de pratar Europa som liksom, det är något heligt med just Europa och europeiska värderingar, att vi måste bevara Europa som ja, det ska vara. Annars liksom, är det ju inte Europa som han sa. Nej, exakt. Det, så här, annat, det blir något, plötsligt blir något helt annat. Ja, liksom. Ja. Och det här är ju bara en manifestation av det, och det vi pratade om första delen, liksom, deras essentialistiska logik. Liksom, ja. Att det finns något inneboende, någon så här, något okränkbart status som aldrig kommer ändras. Liksom. Mm. Och det problemet med det är ju också att du har personer som mig, och du har personer som Ulla som gästade er podd tidigare. Partner. Vi har nu 2 eller 3 generationer till och med av svenska muslimer här. Eller alltså svenskar som har konverterat, eller vars farföräldrar eller föräldrar har konverterat. I Frankrike eller England kan vi prata om 4-5 generationer av muslimer. Mm. Alltså vita människor som inte är från ett muslimskt land, som har varit muslimer i flera generationer. Vad händer med deras svenskhet, deras franskhet, deras engelskhet? Just det. Förlorar de liksom rätten att definiera sig själva som engelsmän eller britter? Jag eller tror enligt dessa så gör de faktiskt det. Precis, ja. Och då blir ju frågan, tror man verkligen på de här essenserna? Nej. För då handlar det ju snarare om att identitet, basically. Precis, det är identitetspolitik. Då spelar inte din ras någon roll egentligen heller. Jag pratade ju om det också på förra avsnittet, att ingen tror på identitetspolitik mer än högern. De påstår att vänstern är liksom identitetspolitiker, men ingen pratar mer om identitet än högern. Mm. De definierar sig själva i motsats till något annat. Ja. Någon som inte går som Zlatan. Ja, exakt. Någon som inte pratar som Zlatan. Exakt. För sig exakt. Som Zlatan. Men om du är blatte, men du för dig som, jag vet inte vem vi ska ta som exempel, som så, här, så kallad husblatte, då är du okej. För du är tyst. Hur kan det vara svårt att komma på exempel? Han är för vanlig. Men jag vill inte outa. Vi har inflation på exempel. Men jag vill inte outa folk. Jag vill inte outa folk. Men Hanif Bali är perfekt. Exakt. För han, perfekt. Vi ska inte leva nog mot Hanif Bali. Nej. Jo, han kan vi driva mot. Men det finns vissa som jag har i åtanke att jag vill nämna med namn. Men jag tänker, ska vi ta sista avsnittet? Kolla sista klippet. Ja, så kan vi gå in på konsekvenserna sen, av den här retoriken utöver det som såklart beskrevs liksom, med folkmordet i Bosnien och sådär. Ja. Men nu ska de snacka om vad de tror politik kan göra för att förbättra. Hur man räddar situationen, eller? Med födelsetal, ja. Okej. Okay. Ja, Jimmy Wimark. Politiskt då, vad behövs det för politik för att, kan man använda politik för att fler ska Jag tror att man kan göra det i alla fall mer, om man gör det mer trivsamt, förutsägbart, tryggt för människor, då tror jag att det underlättar för tanken på att skaffa barn, det tror jag. Och då ska vi som sagt skydda våra yttre gränser. Mitt i Europa bygger murar som något parti har som kampanj. Liksom att just skydda den här västerländska kulturen och bevara den hos oss. Sen får de andra kulturerna och civilisationerna göra som de vill, men vi ska bevara vår yttrandefrihet, demokrati och så vidare. Det är klart att man måste som ung människa uppleva att om jag ska skaffa familj och skaffa barn, då kommer det finnas trygga skolor, det kommer finnas trygga dagis. Barnen kommer få fira Lucia om man är svensk, som jag gjorde när jag var liten. Det är klart att det här liksom, sättet som vårt stora samhällsetablissemang har misshandlat Sverige gör det till en större utmaning, som vänstern säger idag, att ha en framtidstro. Mm.
och känna liksom att det finns, det finns ett välkomnande i samhället. Det finns politiker som tänker på vårt bästa. Framtidstron, det handlar alltså enbart om invandringen. Det är det som har förstört framtidstron. Det är inte att lägenheter är extremt dyra. Det går inte ens att köpa en lägenhet om man är ung och vill skapa ett eget liv. Det är inte att det är svårt att få ett välbetalt jobb. Det är inget annat. Utan det är bara jag tycker så här om man, alltså det är flera element i vad de säger i här. Dumhet. I dumhet. Flera element i dumhet skulle jag säga. Alltså om man så här, om man hårdrar lite, det han basically säger så här, att ju tryggare. Om inte mina barn får fira Lucia, alltså jag kommer inte skaffa barn. Det är det gnälliga barnet inom honom. Alltså det här är det mest gnälliga, mest resignerade liksom. Så de har gett upp, förstår du så här. Men inte fått fira Lucia, fattar inte. Nej, jag vet inte. Men hitta på. Jag har blivit tvångs, jag har behövt tvångsfira Lucia. Jag med, bro. Jag var sockerbagare, bro. Jag var sockerbagare. Jag var stjärngosse när jag var yngre. Jag var bro, jag var tvungen att ha med. Du försökte få som hon var så pepparkaksgubba, men det var fast, bro. Vet du vad? Det är någon det är någon blåhårig tjej på Södertörn som tycker att man inte ska fira Lucia, och då blir han här väldigt väldigt kränkt. Då blir det invandrarnas fel. Då är det fan illa. Någonting som han sa var att det är trygghet som avgör huruvida man föder barn eller inte. Men samtidigt så ser vi vart det föds mest barn. Det är typ så här, inte trygga platser. Folk svälter, de har 18 barn. Men så här. Lyssna på det här. Han säger, för att folk ska föda barn, det behöver vara tryggt, trivsamt och förutsägbart. Kolla i rak, bror. Be någon, be någon politiker bara, är du mot en politik som är trygg, trivsam och förutsägbart? Alltså det betyder ingenting. Det är klart precis. Alla vill att det ska vara tryggt, trivsamt och förutsägbart. Men jag har ingen samman eller korrelation med barnafödsel. Pablo, jag vill inte så här catch you off guard, men skulle du kunna bara söka snabbt på 14 wives, bara snabbt. Det är ett jättekort på klipp. På YouTube eller? Sök bara på den snabbt. Mm. Det kommer bara summera allting vi pratar om på ett väldigt komiskt sätt. Just det. Nej, Irak, där stiger ju antalet människor. Där är det absolut inte tryggt. Det är tryggare idag, men det är inte tryggt. Nej. Det är inte trivsamt. Men om man ska summera vad de säger. Så här, nu säger de, alltså det låter ju på dem som att det är till och med invandrarnas fel. Att vi inte föder barn. Inte föder barn. Alltså kan ni fatta att man kommer till den logiken. Liam skrev en alldeles förträfflig och utmärkt artikel som heter Lipsillar och gnällspikar. Precis, den släpps inom kort på morgondagens media. Exakt. Men du kan ju, i all väsentlighet handlar det om liksom att ja, alltså allting ska skyllas på invandrare, även ens egna till korta kommanden. Så kortfattat, det här är en man just det där. Någonstans i ett muslimskt land som har 17 fruar. Jag tror inte att det är tillåtet islamiskt att ha 17 fruar. Jag tror det är totalt förbjudet att ha 17 fruar samtidigt, bara så att vi är tydliga. Men det här illustrerar på ett ganska komiskt sätt kontrasten mellan väst och öst. Och trygghet och trivsel. Och trygghet och trivsel, att det skulle ha någon påverkan. Förutsägbarhet. Förutsägbarhet. Den här mannen går på kryckor och har 17 fruar. I alla fall, spela klippet. Hans game is strong, bro. Bror, Red Pill-rörelsen, lär er av honom. Köp en kurs. Han följde the requirements. Gränsen ligger på 4. 4 åt gången. 4 åt gången, okej. Men han har 25 fruar. Det är som att man byter ut såhär hockeylag, du vet såhär. I basket, du vet såhär, second quarter, man byter en andra lag. Andra, du vet. Bro, de kan utgöra publiken. Spelarna, vad är det med dig? Wow. Men i alla fall, för att återkoppla till det här första klippet med vad kan politik att göra. Det är nu, vi har snackat om det här mycket. En grej som de här nationalisterna och liksom högerkonservativa gärna hänvisar till, det är Viktor Orbán, Ungern. Mm. Och jag tycker det förtjänar att nämna specifikt, för det är en sån här vanlig grej där de säger, men kolla, det går visst att göra saker politiskt och ekonomiskt för att fixa situationen. Så det som har hänt basically sedan Fidesz, ursäkta om jag uttalar fel, tog över makten i Ungern, Viktor Orbán, de har infört en ekonomisk politik där de lägger ner 6% av sin BNP på att stimulera barnafödsel. Och då har man sett från 2010 till typ nyligen, så har barnafödselsiffran gått från 1,23-ish, vilket var Europas lägsta, till 1,
53. Som är fortfarande typ lägre än vad Sverige är nu. Och regeln är väl i praktiken att om du skaffar 4 barn eller fler så betalar du ingen mer inkomstskatt. Resten av livet, just kvinnan. Det. Och du kan få, du får typ ett lån på, jag vet inte, typ 200-300 000. Och om du får 3 barn så behöver du inte betala lånet. Mm. Och sådana grejer. Alltså det är lite olika. Så. Och så har de statligt sponsrade fertilitetskliniken. Mm. Och massa andra saker. Mm. Det är lite lösningar egentligen. Ja, alltså min poäng är så här. Okej, du har gått från 1,23 till 1,53. Mm. För det första, du är fortfarande under 2,1. Ja. Så här, och du har gjort det här i typ 10 år. Okay. Och du har tankat så mycket av ekonomin. Mm. Det är nummer ett. För det andra, det är inte så här att Orbán, det är inte, han är inte den första som kom på att vi kanske ska spendera skattepengar på att få folk att föda barn. Mm. Det här är liksom en tanke som går tillbaka liksom, alla var några alltså decennier tillbaka. Mm. Och från varje exempel liksom när man ser så här, har det här haft en effekt på barnafödandet? Svaret är basically nej. Nej. Mm. Om den effekten har funnits så har den varit extremt marginell, alltså försumbar. Vad betyder det här? Det här betyder i princip att ekonomi har i all väsentlighet ingen påverkan på att fixa liksom barnafödandet. Ett annat exempel, ett annat argument för att det är så. Kolla Sverige. Mm. Världens mest generösa föräldraledighetspolitik, barnbidrag. I all väsentlighet en väldigt pronatalistisk ekonomisk politik sedan 60-talet. Ja. Och ändå är vi där vi är. Alltså ändå är vi under replacement rate. Alla de här grejerna. Så det är uppenbart liksom att i den mån politiken kan förbättra födslotalen. Så är det via liksom en kulturdebatt och att ändra kulturen. 100%. Och om man ska stimulera någonting ekonomiskt, det som kan funka, det är väl att aha, men nu ser vi samhället fokusera på det här och då börjar människor allmänt adoptera den kulturen, lägga till de värderingarna som krävs för att man ska skaffa fler barn och så vidare och så vidare. Så jag tror det här är en viktig takeaway. Och det är bara att kolla liksom dagens politiker, politiska program. Ingen pratar om hur man ska stimulera barnafödseln av de här som är redan i riksdagen. Men det som gör det, som jag har sett, är ju AFS. Mm. Och då har vi, och vi har redan etablerat det liksom, på grund av rasbiologiska resonemang i princip. Ja. Som du vill göra det. Just för övrigt kan man ju lägga till och med Hitler hade en, han delade ut så här silverkors, silverstjärna. Så jag tror heter Mutterkross, något sånt där, till varje arisk tysk kvinna som skaffade liksom mer än 5 eller 6 barn och hela begreppet Lebensraum och allt det här. Ja, så det är ingen liksom, det är inget nytt egentligen. Okej. Okay. Shit, vad sjukt. Ja, det kände jag inte till. Men återigen, alltså det vi kommer tillbaka till är varken Hitler eller någon annan sekulär ideolog kunde stimulera tillräckligt med barnafödsel för att du hamnar utanför de religiösa ramarna, de kulturella ramarna, och det är det som egentligen stimulerar, det är kultur och religion, det är de två faktorerna i samspel som bidrar till en hög barnafödsel. Och vi kan ta exempel från liksom, vår profet Mohammed sallallahu alaihi wasallam, som säger i en rapport från Malik ibn Anas, en av hans följeslagare: gift er med de kärleksfulla, fertila kvinnorna, för jag kommer känna mig stolt över ert stora antal framför de övriga profeterna på domedagen. Så det här är en uppmaning nästan, inte för att det är livets mening. Alltså livets mening för oss som muslimer är att dyrka vår skapare och igenkänna liksom, vårt syfte liksom, i att dyrka honom. Men liksom en av delmålen som sätts upp är ju att vara liksom en kropp, att vara en nation med liksom stor enighet och att vara många till antalet helt enkelt. Men hur tycker ni då Sverige ska lösa det här problemet enligt er, och om vi struntar i deras perspektiv nu, för de vill ju att bara svenskar ska liksom börja ha sex, eller vad man ska säga. Ja, men som jag nämnde, det är inte att de ska ha sex, de har redan sex, men just det, de leder inte till någonting. Sverige eller Skandinavien har typ högst body count per capita, eller nej, per capita i typ världen alltså. Yeah. Oh my god, men det är tyvärr sant alltså. Jag tror det var någonstans, förlåt, det var runt att 14 eller partners snitt. Det var någonstans att över Stockholm 10. Är värre, bror. Stockholm är typ 25.
Men det var något så galet. Men som jag nämnde tidigare, den här forskaren som heter, ska vi se här, Erik Karlsson, han har ju gett oss the blueprint, liksom, okay, vad som är lösningen. De svenskar som skaffar många barn, det är de religiösa svenskarna. Mm. De som har högst barnafödsel bland de religiösa svenskarna är inte de som tillhör svenska kyrkan exempelvis, som är mer liksom liberala, sekulariserade, utan det är frikyrkosvenskarna, de som tillhör de mest inbitna, religiösa. Är det de här bibelbältet, bokstavstroende? Ja, ja, liksom bibelbältet, Småland, det, ja, liksom området. Mm. De har högst barnafödsel av alla etniska, okay, svenskar. Mm. Sen är det ju invandrarna, liksom, eller de som har utländsk bakgrund som föder barn till i stor utsträckning. Ja. Mm. Men jag tänker, om Sverige ska anamma en kultur för sig själva och inte inspireras av liksom att invandrarna ska ge dem en kultur av barnafödsel eller att importera människor. Vad kan man göra? Är det så, Lia, menar du då att de behöver gå tillbaka till religionen? Kanske släppa det här sekulära samhället? Ja, om det är det som är målet liksom. Men jag att har föda väldigt, barn i målet, ja, men jag har väldigt svårt att se att en så pass sekulariserad befolkning som svenskarna ska återgå till traditionell kristendom. Jag ser inte det som en rimlig... Alltså, för det är ju återigen det här med vilja. Det här med liksom, vart vill det svenska folket? De är inte intresserade av att praktisera och leva liksom en kristen, lite, traditionell livsstil. Till skillnad från invandrare, kristna invandrare från Mellanöstern, Irak exempelvis, som har stor kristen minoritet, eller liksom kristna från Västafrika och så vidare. Och jag tänkte komma in bara lite kort på det här med emergens. Emergens är en biologisk term som beskriver en bieffekt av någonting. Så termitstacken när den byggs exempelvis, det finns ingen riktig arkitektur i det, utan den blir bara till av att liksom termitflocken arbetar i grupp. På samma sätt finns det biologiska effekter av religioner som kristendom och islam. Och en av effekterna är att man värnar om släktbanden. Mm. Profeten sallallahu alaihi wasallam, Muhammed i sallallahu alaihi wasallam i islam talar väldigt mycket om att värna om släktbanden, om att liksom din mamma och din pappa och dina föräldrar har väldigt hög status, att visa vördnad och respekt för de äldre. Så det här skapar ett umgänge och en gemenskap över generationsgränser, och det i sin tur leder till att de äldre kan passera traditioner, sedvänjor, språket och så vidare över till den yngre generationen. Så farföräldrar umgås med barnbarn och så vidare, morföräldrar. Och det i sin tur leder till att man kan bevara kulturen. Så om jag skulle nästan säga att om svenskar vill bevara Sverige svenskt, så som man sa på 90-talet, de här nassarna som var ute och härjade, då borde man kanske bli muslim. Då borde man kanske acceptera islam och befinna sig i en sån miljö där man värnar om släktbanden och umgås intergenerationellt. För det är ingenting vi ser hos ens kristna svenskar till samma utsträckning som hos invandrargrupper. Mm. Ja. Ja, men för att besvara din fråga, liksom, vad borde man göra? Alltså så här, det finns ju, den här pronatalistiska rörelsen har fått ett litet medialt uppsving i samband med Elon Musk, liksom, och han är ny och barn, och han har typ i princip tweetat att sjunkande befolkningstal är en större global katastrof än klimathotet, och då tror han till och med på klimathotet och växthusgaser och så vidare. Och man ser också liksom den här tanken sprida sig. Sam Altman som är vd för OpenAI, liksom pratar om det och så vidare. Så det finns ju selekterade fall av sekulära som liksom resonerar på det här sättet, liksom rent statistiskt. De har kommit fram till samma slutsatser som vi gör här nu. Ja. Men återigen, den överväldigande majoriteten av datan pratar om att det handlar om kulturen, det handlar inte om ekonomi. Mm. Liksom. Och jag tror om man ska liksom lösa det och generellt liksom de här kulturdebatterna, man måste börja prata om det. Som jag nämnde innan, inget partiprogram existerar som liksom tar upp när problemformulering, frågeställningen. Det är egentligen en av mina stora kritik mot SD. Det är ju att ni pratar om liksom invandringen som ett problem. Men så som jag ser utifrån det här, invandringen är bara en nödvändighet på grund av det här. På grund av livsstilen. På grund av livsstilen. Yeah. Det blir så. Så om man vill bli av med invandring, oavsett skäl, liksom, även om det är rasistiska eller
andra liksom, så borde man ju ägna sig åt att skaffa fler barn. Men ingen av dem pratar om det. Nej, så invandringen löser inte symptomet kan man säga. Symptomet kommer vara kvar. Och det är därför jag döpte min artikel till gnällspikar och lipsillar. För att i grund och botten, det är ingen som står liksom med en pistol. Det är, ingen islamist står med en pistol mot Hans Eriks panna eller tinning och säger att du får minsann inte gå och föröka dig med en svensk kvinna. Det råder inget sånt. Det är inte så att liksom, muslimer går runt och tvingar svenskar att använda preventivmedel när de ligger med varandra. Liksom. Mm. Det är inte en verklighet som sker. Nej, och det är en halmgubbe man skapar. Precis. Och de pratar ju ingenting här om att faktiskt kanske hjälpa vanliga arbetare att få mer fritid för att kunna njuta av att vara med sin fru till exempel. Men bror, alla hetsar ju sönder om att kunna betala hyran till nästa månad. Man har inte råd med det. Men det handlar inte som det, för bror. Kolla kartan. Jag drog upp kartan. Okej. Okay. Här har vi. Alltså sexual partners. Ja. Okej. Okay. Du kollar, bror. Vi har tid. Alltså, här är ju den här färgen. Så vi är ungefär runt 12-14 enligt den här är någon källa. Nej, alltså att ha tid och ha sex är inte samma sak som att ha tid och bilda familj. Ja, men det jag menar är så här, rent praktiskt, det verkar som en snabb lösning, bror. Ja. Förstår du? Att vadå? Att för att komma upp till de här siffrorna. Att sluta använda preventivmedel. Nej, men du kan komma upp till de här siffrorna, 2,1 eller vad det var. Men bror, att ha sex betyder inte att du är redo för familj. Att bilda en familj är svårt, bror. Du behöver så mycket mer än att bara hitta en främling och sova över. Ja. Men det är också den här typen av tankegångar och den här typen av oro som hindrar folk från att skaffa barn till att börja med. Ja. Och det här benämner Allah i Koranen. Vill du kanske nämna den? Du kan ta den. Ja. Så Allah nämner i Koranen att så här, du ska inte, jag paraphrasar versen, men att du inte ska låta rädsla hindra dig från att skaffa barn. Mm. Så rädsla, ekonomisk oro. Ekonomisk liksom. Oro, precis. Och det här är ju precis som de nämnde i klippen, att det här är en stor välstånd. Oro. Alltså det här med välstånd och det här med liksom så här, kommer vi kunna försörja de här barnen? Exakt. Det är en stor anledning till varför preventivmedel är så frekvent använt. Exakt. Det har till och med blivit en typ av, alltså abort har blivit en typ av preventivmedel i vissa delar av världen 100%. För att det är en billig lösning, för att det finns lättillgängligt. Vilket har enorma skador när det görs frekvent på kvinnokroppen, som vi inte pratar om. Liksom, för det skadar din fertilitet när du gör det så många gånger. Men också att, som sagt, det finns ingen egen vilja. Mm. Det finns ingen vilja hos individen. Att föröka sig, att skaffa barn. Yeah. För du är en individ. Du är inte del av ett kollektiv. Du är inte del av en gemenskap, en kultur, en religion, ett samfund. Precis. Och som svar på din fråga, Pablo, tid finns ju att liksom göra akten. Men att faktiskt vilja spendera resten av livet med en unge du måste ta hand om, med en fru, det är hela livet nu. Det är inte bara över en natt eller något sånt här. Och det är också en kulturgrej, att här har man nu lärt sig, som Liam berättar, att skulle det skita sig då enligt deras termer, så tar man en dagen efter pil och så är problemet löst. Det är kulturen, skulle jag säga, som är problemet. Ja, och jag tror vi kan knyta ihop den här säcken med att liksom diskutera, okej, varför är det här uttrycket folkutbyte liksom problematiskt? Mm. Och det går ju också att koppla, vi kan ta det senare, men varför det är så här problematiskt. Och det var en artikel i Expressen som kom ut nyligen av en, Mattias eller Mattiasson, Segerfältinstitutet, där han berättade liksom den här termen. För det första, den används nästan uteslutande i högerextrema kretsar. Ja, ja. Och så här, det är korrekt att de har observerat den här demografiska förändringen. Den sker, liksom. Det blir fler invandrare och så vidare. Mm. Det är korrekt. Men orsakerna till det, det är ju de som är konspiratoriskt lagda. Så tidigare var orsakerna, det är globalister, det var judar. Och oftast har de liksom synonymt använts med varandra. George Soros. Och nu liksom säger ju liksom Jimmy Åkesson, det är på grund av det här vänsterliberala klägget. Liksom. Mm. Och det är också att han förskjuter liksom problemet och säger att nej, anledningen till att vi har ett folkutbyte det ser ut, det är för att det finns en elit eller någon som bestämmer att nej, nu ska vi ersätta svenskarna med invandrare. När det egentligen är ett enkelt förhållande att invandringen, som jag nämnde innan, behövs för ekonomin. Ja, det är bara en funktion av liksom allt annat. Det är en lösning på symptomet. Och någon undrar, varför behöver vi 2,1 för ekonomin? Det säger sig självt.
producent, konsument. Ja. Minska exakt. Båda, du ja. Har en mindre omsättning i ekonomin. Man behöver inte vara liksom en, ha en doktorsexamen i nationalekonomi för att fatta det. Sen vi kommer från samband. En boomer-generation som behöver, liksom, man behöver ta vara på man beskriver om det, eller det ena och det andra. Man beskriver det som köttberget i Sverige. Det är en väldigt hemsk term som används för att beskriva den äldre generationen i Sverige. Alltså 40-60-talister. Oh. Man pratar om dem som köttberget. Mm. Och köttberget är en stor del av den svenska befolkningen idag som kommer att avlida. Och när de avlider, då försvinner en stor del av den svenska befolkningen. Om vi inte, som Haris kommer ja. Tillbaka till gång på gång, upprätthåller befolkningen genom en höjd barnafödsel. Men. Och vi får endast till det, återigen, genom kultur. Men individerna som svenskar ser sig själva som vill inte ha en sån kultur som är pronatalitet utan man vill istället fokusera på individuella friheter, rättigheter och liksom leva som man vill och så vidare, prioritera karriär. Instagram-bilder, snygga resor. Men vi måste också nämna lite det här, men det finns ju folk så här, det finns ideologiska strömningar precis. Som är antinatalistiska, alltså deras uttryckliga mål, de är filosofiskt övertygade om att världen inte bör reproducera sig. Jag skulle säga att de kommer i två läger i princip. Ja. Det ena lägret är lite ovanligare. Det är de som säger, lyssna, och det är lite filosofiskt, men de säger så här, lidande är dåligt. Enda sättet att vi inte ska ha lidande är att vi inte existerar. Nu har jag kanske dummat ner deras liksom, argument, men i princip åt det hållet det verkar. De är inte så många lyckligtvis. Och sen kan man undra, varför tar du inte bara livet av dig själv liksom, om det är så? Hemskt, jag undrar ingen. Vi uppmanar ingen. Men det är ju den logiska slutsatsen. Liksom, yes. Princip. Ja. Sen har vi de gröna, liksom, de som menar att okej, men så här, den största koldioxidutsläpparen, det är ju människan. Liksom. Mm. Om det finns färre människor, då har vi färre producenter, konsumenter och färre resursanvändning och i förlängningen mindre växthusgaser som liksom släpps ut. Och det här är ju också liksom alltså det är ju belagt med skrämselpropaganda liksom så här. Tänk om vi kunde lösa alla våra problem på det här sättet. Kolla, vi har högt tryck på vården, jättemånga sjuka. Mm. Ah, min idé är då mindre människor blir mindre sjuka etc. etc. Ja, så det är ingen det är en ond form. Alltså det är omänskligt skulle jag säga. Alltså bokstavligt omänskligt. Ja, verkligen. Och ur ett islamiskt perspektiv dogma liksom, det är helt mot vad vi anser vara liksom den mänskliga naturen. Och det är mot rättvisa. Ja, som vi kallar för fitra. Det har också att göra med liksom gudstron som muslimer. Exakt. Eftersom vi, alltså, och det här kommer kristna också förmodligen hålla med om, hoppas jag. Men vi tror ju liksom att Guds vägar är outgrundliga, som det står i Bibeln. Och Gud är obegränsad. Mm. Liksom. Så i och med att han är obegränsad och han kan skapa någonting från inget, så kan han också skapa oändliga resurser. Exakt. Och bibehålla mänskligheten om det är från hans vilja. Mm. Så Koranen bemöter det här i kapitel 51, vers 47. Där Allah subhanahu wa ta'ala säger, vi har byggt världsalltet och gett den en fast struktur. Och förvisso är det vi som utvidgar det. Så Allah utvidgar jordens resurser för att vi människor ska kunna ta del av dem. Sen har vi såklart ett ansvar som människans liksom, som khalifatul ard. Alltså vi är liksom ståthållare över jorden och vi måste behandla jorden och dess resurser med respekt. Och det gör vi ju inte uppenbarligen i dagens system. Men poängen är att den här grundpremissen om att de här resurserna en dag kommer ta slut, det här är inget vi som muslimer kan acceptera. Mm. Sen en annan grej, det finns en annan vers i Koranen, en inblick i mänsklig psykologi som också understryker lite allt vi har pratat om idag. Den går liksom, jag parafraserar, el malu el banuna zinatul hayati dunya, det vill säga er förmögenhet och era barn, era hjärtas ögonstenar i denna värld. Mm. Så Gud känner ju till liksom människans inre tillstånd liksom, vår förmögenhet och liksom materiellt välstånd, det är klart det gör oss lyckliga. Det är som de säger så här, ja, pengar gör inte lycklig, men det är lättare att gråta i en Lamborghini. Ja, så, och många barn såklart. 100%. Liksom. Och ja, alla försök att liksom
förtäcka det eller ändra på det, det vad vi skulle med ideologi egentligen. Ja, eller liksom att få bara rent skeva. Alltså, ja, 100%. Skeva idéer och sånt. Det men jag ville bara fråga när du nämnde det här kött, vad heter det? Köttberget. Köttberget. Jag har aldrig hört den här benämningen, men det, då menar man liksom den äldre generationen som håller på att bli gamla. Precis, och man vill bli av med dem. Men är inte det en del av svensk kulturarv att typ ta livet av äldre människor? Ättestupa tänker du på. Det är en gammal asatro nordisk tradition där när man nådde en viss ålder och man inte längre kunde bidra till byn. Ja, då var det lite som idag när du inte längre betalar skatt och du är pensionär. Ja, ja. Då gick man till en hög klippa och slängde sig själv från klippan. Oh my och det här God, var det mest ärorika sättet att dö på, helt enkelt. Men det här kan inte vara... Men det här är innan kristendomen. Det här är långt före kristendomen. Ja, ja, ja. Nej. Men det är lite liknande i sättet att man ser människor som inte arbetar. Förlåt, jag tycker det här är ganska långsamt. Jag vet. Jag känner mig fett instigating nu. Mot alla racist. Bara så ni vet, det här är ert kulturarv. Nej. Jag håller inte med dig. Men det jag säger är bara... Vadå? Sa ni inte att det är vikingar? Var kom vikingarna ifrån? Det är lite liknande tankesätt. Att om du inte kan bidra till byn eller om du inte kan bidra till nationalekonomin, då är du bara en belastning. Och då liksom din existens är inte längre väsentlig på börda, det sättet. Det är en börda, basically. Ja. Du kostar skatten nu. Det är ett materialistiskt sätt att se på. Precis. Anti-islamiskt framförallt. Allt som är anti-kristendom också. Anti-traditionella religioner liksom. Ja. Men för att gå tillbaka till liksom riskerna eller farorna med det här tankesättet. Ja. När du tar det här miljötänket och du tar det här högerextrema tänket. Mm. Det här är en väldigt sällsynt ganska liten nischgrupp, men de kallas för ekofascister, och det är när du tar miljö och högerextremism och slår ihop dem, och det är människor som anser att vi måste begå folkmord i tredje världen för att bli av med alla de här bruna människorna som skaffar så många barn och tar upp världens resurser. Och det är såklart återigen att förskjuta ansvar, för vi vet ju att vita människor som har färre barn i västvärlden är ju de som slukar majoriteten av resurserna. Yeah. I synnerhet multinationella företag och de som driver dem. Olja, så, gummi, trä. Men ta den här hot taken då. Så jag tänker så här, om man utgår från de här postkoloniala, postmoderna, vad man nu ska kalla det, teorierna och hur man ser på maktbalans och förtryckarstrukturer. Ja. Man skulle kunna göra ett case för att globala nord som har låg barnafödsel, för att upprätthålla en mänsklig resurs, det de gör är att de farmar från länder som har överskott. Ja. Fattar ni? Det är klart det kommer bli. Så här, och sen klagar de på det genom invandring. Men det är i princip etiskt vad som händer. Du tar folk som från länder där många barn produceras och du får hit dem för att kunna upprätthålla allting. Det är riktigt skevt. Alltså. Precis. Och sen för att liksom knyta ihop säcken, i alla fall för min del, vi måste komma ihåg, vad leder den här teorin till? Stora folkutbytet. Le grand replacement. Den som myntade termen stora folkutbytet var en fransk nazist eller högerextrem ideolog som heter Renaud Camus. Och det Renaud Camus kommenterade på var invandring från Väst- och Nordafrika, gamla franska kolonier, till Frankrike. Han menade på att det fanns, han beskrev det här liksom med eliten som importerar liksom en ny befolkning in i Frankrike. Och den här teorin, eller det här tankesättet, har beskrivits antingen som stora folkutbytet eller som Eurabien. Att man försöker skapa ett Eurabien, alltså araber i Europa. Och de här teorierna eller de här termerna har citerats i Anders Behring Breiviks manifest. De har citerats i Brenton Tarrants manifest. Terroristen i Nya Zeeland som gick in i moskéerna och mördade folk. Christchurch. Christchurch, precis. Och flera andra högerextrema terrorister som har utfört massmord i USA, alltså gått in i synagogor och blarrat sönder folk och pangat folk höger-vänster. Så det här är en blodig terrorromantik som SD och andra högerextrema partier i Europa sysslar med när de hänvisar till de här termerna. Det här är inte liksom
harmlösa, nej, oskyldiga termer. Det här är väldigt farliga tankesätt som har lett till mordet på hundratals värmer upp folk judar, till idén av muslimer, folkmord, mexikaner och andra etniska minoriteter. Afrika, så det här är en väldigt farlig teori, och det är det jag vill understryka och trycka på. Det här är terrorromantik. Mm. Det är det det är. Det uppviglar till terrorism. Yes, jag vet inte vad mer man kan addera. Varför man inte bör använda jävla sekteknöt där. Dark. Dark, men det är helt sant. Det trappar upp. Alltså, det börjar ju så här med ord och idéer. Och sen så blir det väl om man slår ihjäl en och annan. Och sen så ni har sett Die Welle, va? Vad heter den? Die Welle. Nej. Ja, den här. Ja. Det är en riktigt... Den här statistiska kullen och sen, eller? Nej. Vad är det? Det är en film som det handlar om en högstadieklass som lärade. De körde ett socialt experiment. Ja, och det utspelar sig i en tysk kontext. Och den här läraren... låter jättebra när det är tysk kontext. Man vet vart det är på väg. Den här läraren han skapade i princip den här en ingrupp och en utgrupp. Liksom. Så han börjar använda typ sån här typ nazistisk retorik. Det här med vi mot dem. Ja. Och få ett eget tecken och sådär. Alla klär sig likadant. Alla ska ha vit skjorta på sig. Och sen, det är två klasser. Så ena klassen får testa anarkism och andra klassen får testa fascism. Okay. Och sen blir det mer och mer extremt. Liksom, ju längre spåra totalt, det övergår. Alltså, är det här en film? Ja, det är en film. Okay. Tysk film. Jag skulle rekommendera att man kollar på den om man vill liksom visualisera hur det går från ord till handling. Ja, men någonting jag vill tillägga innan vi avrundar här. Mm. Det som också är sjukt är att hur de talar om folkutbyte och det kommer massa invandrare. Ja. Men sen så rättfärdigar de folkmord i Palestina eller i vilket annat land som helst. Mm. De har mördat miljontals människor från och med andra världskriget. Atombomben, Vietnam och allt det ena och det andra. Afghanistan och Irak. Precis. Så å ena sidan ska de ha rätten till att mörda folk där nere, och å andra sidan, bygg murar och håll på. Ja. Men vi är liberala, vi står för lika mycket värde för alla människor. Alltså bro, hur kan ni gå på det? Jag blir så arg, bro. Dels är det ju liksom, sionisterna är till stor del de som sponsrar och finansierar högerextrema partier i Europa, som Vox exempelvis i Spanien. De får pengar från sionister. Mm. Du har Tommy Robinson i England som är en sionistisk ett munstycke åt sionisterna. Ja, Du har Douglas andra, Murray, du har andra Douglas Murray, Aron Flam här i Sverige. Alltså de här människorna pushar en retorik om muslimer och om liksom flyktingar som ett hot. Ja. Samtidigt som Israel och Israels intressen i Mellanöstern skapar flyktingar till Europa. Men då vill de inte ha in någonting. Och det mest ironiska med allt det här är ju att samma retorik som har använts om muslimer idag användes historiskt om judar. Yeah. Arthur Balfour, som skrev Balfour-deklarationen i Storbritannien där han gav bort mark till judarna i Palestina. Han skrev som premiärminister på The Passage of Aliens Act. Och The Passage of Aliens Act var helt enkelt en lag som begränsade ryska judar som flydde från pogromer, från förföljelse av kristna ryssar, från att ta sig in i England som asylflyktingar. Så han begränsade judiska flyktingar till England och hittade en lösning genom att han lovade dem land borta i Palestina. Mm. Så alltså, liksom, kopplingarna är många som man kan dra liksom, kring detta. Men poängen är att det har alltid funnits en skrämseltaktik runt liksom judisk invandring, muslimsk invandring, latinamerikansk invandring i amerikansk kontext, eller asiater. Sen just, du fick mig att tänka på att Aron Flam, han har en ganska pervers take på just det här med födslotal och liksom, är det ett folkmord? Han säger ju exempelvis så här, men titta, befolkningen i Palestina har ju ökat. Mellan hur kan det vara ett folkmord? Ja. Kom igen. Alltså, men han dummar ner saker. Genomsnittsåldern i Warszawa-gettot var också under 30 år. I Warszawa-gettot var genomsnittsåldern under 30 år. Han som ledde Warszawa-upproret var, tror att han var 24 år gammal. Så att vi kan dra paralleller. Det är skevt. Det är riktigt skevt, och jag vill bara säga att meddelanden, de kan ju försöka på ett folkmord, men det har aldrig funkat genom historien. Alltså, så det kommer nog inte hjälpa, men jag uppmanar inte till ett folkmord såklart, men jag tror inte det är någon bra lösning. Nej. Varken för, det är ingen bra lösning för någon. Nej. Men ska vi
tillägga någonting eller ska vi avrunda? Vad känner ni, grabbar? Nej, jag känner mig ganska nöjd och tack återigen för att vi fick vara med och gästa din eminenta podd. Som sagt, jag har kollat igenom ganska många avsnitt. Ja, men det glädjer mig faktiskt att du har gjort det. Jag är glad att du får med väldigt många olika typer av profiler. Ja. Att vi får se er i en ny poddstudio, egen poddstudio. Ja, förhoppningsvis inom kort. Vi kämpar på. Ja. Men så, Liam, min broder, tack så mycket. Tack, du är en återkommande gäst. Du kommer säkert komma tillbaka i framtiden. Harris, du är varmt välkommen, speciellt med tanke på att du tar med dig presenter och så här. Då vill man ha dig tillbaka ännu mer, såklart. Nej, jag skojar. Det var riktigt kul att ha dig, Harris. Det var på tiden att du kom hit faktiskt. Harris, han är lobbyist, bror. Han kom hit, han betalade oss för att vara med. Exakt. Nej. Och till alla lyssnare, kommentera, vad tycker ni, vad tänker ni? Dela det här avsnittet till era nära och kära, om det är på YouTube eller Spotify, gör gärna klipp, det. Klipp mig ur kontext, får mig säga något jag inte sa. Får han gå viral bland högerextremister och trollfabriker och det ena och det andra. Men hur som helst, rekommendera era nära och kära och tänk efter på hur den här retoriken faktiskt låter och vart den kan leda till, och acceptera den inte. Sätt stopp för det och visa att det här är allvarligt. Det är inga små saker vi pratar om. Literally, folk dör idag om man håller på och ursäktar det. Det är den nivån vi har kommit till och utvecklingen är mörk. Så det är lite vårt ansvar allihop att faktiskt göra det lilla vi kan i alla fall för att styra utvecklingen åt ett annat håll. Hur som helst, älskade syskon och lyssnare, fortsätt lyssna på vår podd och följ oss på Instagram och prenumerera som sagt. Joina vår Discord om ni vill, vi brukar ha aktiva diskussioner där, det är ganska livligt. Och om inte ni vill göra någonting av det och ändå har lyssnat, så vill jag tacka er oavsett. Och så hörs vi inom kort. Ha det bra, ciao.